Hej fredag! Gud vad det regnar. Ganska skönt att ha fönstret öppet denna första september och lyssna på regnet. Ganska skönt ljud faktiskt. Ja, jag tänkte bara ta Åsa Westerberg här som har varit på polisförhör och allt annat. Och ni har ju bidragit till att hon verkligen överlevde nu, vilket är fantastiskt. Hon är så tacksam. Vi har pratat om det här och hon har ju en egen YouTube-kanal och då har vi valt att hon lägger upp rapporterna där istället. För det är ju faktiskt så att hon och jag ska upp den 10/10 i Stockholms tingsrätt eftersom jag tidigare intervjuade henne och då blev jag också åtalad. De har ju gett sig på SHA70 också som har intervjuat henne. Men Kalle är ju i Thailand så han bryr sig inte mycket om det där. Så att han är på hugget nu, näthatsgranskan, och jagar oss alla. Så därför så sa vi det att Åsa får ta sina delar och rapportera om vad som hände. Och hon var ju på förhör i tisdags. Så gå in på Medborgarjournalisterna GS på YouTube så når du Åsas senaste rapporter där hon berättar allt. Det kommer lite spännande inspelningar från hennes förhör också under nästa vecka. Hon ska bara få lite hjälp med redigeringen av det. Men som sagt, vad jag valt är att jag vet att den där mannen har ögonen på mig också stenhårt och kommer att anmäla mig för allt. Så fort Åsa blir inblandad. Så att jag håller lite rent här nu och sen så sköter hon det där istället så kan jag peka dit. Men som sagt var, hon är jättetacksam för alla bidrag. Ja, Jimmy Åkesson, det här är ganska roligt det här. Han blev efter 13 år välkomnad in till Nobelfesten. Och alltså jag gillade det där när han sa så här, nej men jag är upptagen då. Jaha, vad ska du göra då? Frågar reportern. Det vet jag inte, men någonting blir det i alla fall. Så att det har gjorts lite satir på just den där delen med hans upptagenhet. Vi får väl se om han dissar den helt, men det tror jag han gör. Han kommer nog inte närvara. Han kanske skickar någon annan istället. Ja, nu pratar ju Tidögänget återvandring. Oj, vilka var det som tog upp den 2018 till att börja med? Alternativ för Sverige? Ja, men det var ju så fult och man kan ju inte. Och nu visade det sig då att när de pratar återvandring så i praktiken är de helt vilsna om man ska utreda och det ska vara frivilligt. Och alla experter och myndighetschefer har ingen aning om hur man gör det här. Så ni kan ju glömma att den här retoriken kommer att omsättas i någon form av verklighet. Och sen är det här anmälningsplikten från bland annat skol- och vårdpersonal om illegala har ju varit, liksom, det har varit så här ramaskri. Så får man ju inte göra och det är ju hemskt och det är inte skolpersonalen och lärarnas uppgift att anmäla sådana här. Och det är synd om dem alltså. Och det här gav ju Hallengren ett ansikte när han stod med Ludvig Aspling här på morgonen i SVT och hade en debatt om det. Och jag menar, Aspling säger ju precis som det. Liksom, det är ni som har skapat skuggsamhällena. Det är ni som sett till att det är så här. Och nu, vi försöker göra någonting åt det. Nej, Hallengren bara. Alltså den här förnekan från sossarna. Den här retoriken om att nej, men det är ert fel. Ni får inte göra så här. Alltså orsaken till att det ser ut som det gör är Socialdemokraterna och med en parentes på Reinfeldt när han öppnar era hjärtan köret. Och jag menar någonstans så är det det att man försöker på alla sätt inom sossarna och även stoppa koranbränningarna. Och man gick ju så långt att det är SDs fel att det är koranbränningar i Sverige. Alltså Magdalena Andersson lyckas liksom slå nya rekord i att haspla ur sig saker. Så att man blir ju bara så här, wow. Och det har ju gjorts mycket satir på just det här med hur de håller på. Så här, med hets mot folkgrupp eller förargelseväckande beteende. Vad som helst, bara det går fort och stoppa det här. Och så pekar man på att Danmark gör ju det här. Ja, globalisterna skriker. Och sen får ju alltså Veronica Palm får ju ge det här också ett ansikte. Alltså där hon
Hon har ju gått 4 år nu med våra pengar utan att behöva arbeta. Och det är ju 104 till eller något sånt där av de här politikerna som lever på skattepengar. De behöver inte göra någonting, de bara cashar in. Och ändå ska de debattera och attackera SD och att de får komma på Nobelfesten. Pesten, ja, kanske var en sån här freudiansk felsägning. Och så, det är bara så här, ja, man har mage då att kritisera. Men jag tycker Jessica Stegerud ger ju det här bra. Jessica har ju suttit för SD i EU-parlamentet och nu sitter hon ju i riksdagen också. Och jag menar, man behöver ge sossarna en örfil. Och i Botkyrka har ju efter allt debackel nu så är det ju flera stycken sossar som har hoppat av och blivit politiska vildar. Och det här blir ju makthotande. Nu kräver ju då partiledningen att de måste ju kliva av helt sina uppdrag. Men de motsätter sig, nej, nu kanske vi fritt kan göra det vi tycker är bra. När vi inte är liksom fast under partipiskan. Så att sossarna känns lite grann som de är på ett sluttande plan vad det gäller det här överhuvudtaget. Och sen är det ju här med bombdåden. Förut var det ofta företag och restauranger man gav sig på. Och nu är det ju bostadshus. Och eftersom klanerna då har haft råd, eftersom man omsätter sig 150 miljarder och köpa lägenheter och villor och hus och bostadsrätter var som helst i de fina områdena också, så sprider sig naturligtvis den här terrorn där. Och samtidigt som man pekar på att Al-Qaida nu så här, och de kommer kanske utföra då, så blundar man för att vi har haft alltså multipla bombdåd på ett och samma dygn här i veckan. Det bara smäller och sprängs. Och det är så här oskyldiga, och då intervjuar de då verkligen svenskar som bara så här, men herregud, du har alltid varit lugnt här. Ja, men det är det här klassiska, du har alltid varit lugnt här, och nu smäller det. Så jag vet inte hur många smällar och hur många svenskar som behöver liksom så här, drabbas innan man fattar att det här går ju inte längre. Och det är fortfarande sossarna som har dragit in det här mest gränslösa och sitter och försvarar in i döden. Och globalt överhuvudtaget, och det är det vi ser, att debatten om kristna som har varit villebråd för en viss religion, de pratar man inte om alls överhuvudtaget. Utan det här bara får fortsätta. Och det är liksom så här, varför gör man PR hela tiden för den här religionen? Varför marknadsför man den så himla hårt? Och jag menar, här är bara en liten inlägg som jag gjorde när Magdalena Andersson står där omsluten av sina väljare. Så är det ju det, just att man har den här planen av att söndra och härska. Och det är ju självklart att man logiskt kan inte komma fram till, är det någonting bra med det här att försöka ta in och trycka ner de här fyrkantiga klossarna i runda hål fast det aldrig går. Är det bra? Kommer det gå någon gång? Ja, men de låter ju så väna när de pratar om att det här kommer att bli bra. Vi utreder det i 5 år. Det är bara bullshit. Det här är en globalistagenda. World Economic Forum är ytterst skyldiga till det här. Makthavarna, miljardärerna är ytterst skyldiga till det här. Man sjösätter saker bara för att öka makt och rikedom hos några få. Det är precis så det ser ut. Och därför behöver Robin Hood i stor skala ta ingripa här. Och vi ser ju nu att efterverkningarna av den förra då, alla lockdowns och begränsningar och som man gjorde. Ja, men 500 restauranger nu i fritt fall, i konkurs. Rekordmånga. För att jag menar, när de intervjuar de här, de fick ju massa stöd och man lovar vi kommer att hjälpa er igenom. Nu ska det betalas tillbaka. Och jag menar, de har inte hunnit kapp. Så jag plötsligt kommer jättekrav som gör att det får inte skjutas på. Då drivs de i konkurs. Så man ser ju liksom att det här är ju så planerat för att se till att det ska fallera. Så att det är sorgligt. Och sen ser vi också just de unga drabbas. Jag menar, finns det studentlägenheter? Det fanns det gott om förr i tiden. Nej, men man har gjort om dem till andra boenden. Ja, då sitter ju då studenterna här. Letar desperat. Vissa till och med försöker kampa, alltså i tält. Ja, men det blir ju kul på vintern. Men till slut inser de att det är ingen idé att jag pluggar. Jag hoppar av.
Medan SVT och andra media då, de lobbar ju hårt för den här analfabeten som man lyckas via något sätt få in på ett äldreboende. Och där sitter någon stackars dement dam som den här försöker prata lite utrikiska med, och den här dementa damen förstår ju ingenting. Och man har ju naturligtvis tyg på huvudet, det är ju så det ska vara i det här landet. Alltså att SVT, som vi betalar skatt, är liksom jobbar hårt på islamisering, det råder ingen tvekan om. Det är så sjukt. Ja, men överraskande är ändå att DN, som ändå Volodarski, ligger i det här gänget. Vad är det för en signal? Alltså när man kritiserar just sossarna för att vika ner sig, då blir det så här, vad händer på DN? Så att det är bra att titta på sådana små tecken, för det finns en oro i de här globalistledarna. För de ser ju också att de måste säga, wow, det är ganska mycket storm på många ställen nu. Och de märker ju också att signalerna, kritiken, rösterna ökar. Så att de provkör ju olika saker för att se om det funkar. Glöm inte att de hotar med den här Erin, den här nya varianten som är döpt efter hatets och krigets gudinna i Grekland. Varför man liksom väljer sådana namn för en kommande sjukdom visar väl lite grann på vad man har på fötterna och vad man har för agenda. Liksom hat och krigsgudinna så här. Ja, och det är ju bara liksom så här som en slutpunkt. Liksom. Jag tycker det här att Susanna Silversköld sätter just det. Att glöm inte att politikerna och sossarna framförallt. Och det är ju sossarna. Det enda de är intresserade av är att gynna sig själva. Det är liksom det politiken går ut på överhuvudtaget. Så vi behöver ju ha nytt, fräscht blod in i styret. Och framförallt, vi måste väcka människor så att vi hjälps åt att stå emot de här globalistagenderna. För de kommer att testa nya grepp. Och jag såg bara, det var bara så intressant, jag hade ju en tagning för ett par månader sedan där jag liksom sa, men vad är nästa då? Ska det vara så här, världsrymden anfaller? Och Redacted, som är en väldigt stor kanal, de hade den uppe för någon månad sedan också efter mig, att man har sjösatt, de hade filmer från Peru tror jag det var, någon liten by, där det var utomjordingar som anföll den här byn. Och han sa ju just det i det avsnittet, det finns på Redacteds sida några veckor tillbaka. Kolla gärna den är ganska intressant. Där han sa det, att det här är globalisternas försök att ytterligare skrämma människor. Man hittar på en massa saker, världsrymden anfaller, körde de också. Så man vet ju aldrig vad de hittar på, men allt de hittar på handlar ju bara om att skapa mer rädsla. Och vi behöver ju mer kärlek och trygghet, eller hur? Och det är vi, är de enda. Glöm inte, politikerna ska vara våra tjänare, har de svikit. Media ska bevaka, liksom, stå vid folkets sida och bevaka makten. Glöm det. Och det är vi. Makten ska utgå från folket. Ja, då tar vi oss den rätten och tar makten. Det är dit vi måste komma till slut. För de här lallarna kommer aldrig att göra det jobbet åt oss. Ja, det var mina tankar för idag. Jag hoppas du får en fin helg och ta hand om varandra. Och som alltid, tack ni alla som prenumererar, delar och bidrar till kanalen. Jag är så oerhört tacksam och era kommentarer, ni är så fina. Jag får lite brev ibland också. Jag fick från Kerstin här i Stockholm också, som angående Åsa, som ville ha ett bankgiro. Men Åsa har inget bankgiro och hon har fått de bidrag som hon behövde, för att ni har varit så otroligt generösa. Det handlar ju om att ställa upp för varandra i nöd och lust, för att vi alla som håller på och frontar det här får ta väldigt mycket spaning, hat och ögon på oss. Och vi finns ju med i den här rutten demokrati där vi jämförs med Breivik. Det är väl fint. Det är vad staten gör mot oss som försöker peka på deras felaktigheter. Då är vi terrorister. Så fint är det när vänstern styr Sverige. Ha det gott och en trevlig helg på det. Hej då.